Nu ska vi se. Ja, det är Vilma. Om du slutar hålla på skälla och morra och göra utfall mot henne så ska du se att hon kommer bli kompis med dig. Sätt nos. Hej, gumman. Hej. Ja, det är våran Vilma och hon har bott här mycket längre än dig. Så. Mm, du måste vara snäll med henne. Jättebra, Vilma. Där ligger du ju skitbra. Ja. Ja, du tycker inte om Elliot. Nej. Du är inte alls glad åt honom. Så om du bara håller dig lugn när hon kommer så. Ja, vad säger hönsen och kycklingarna då? Sitt nos. Hej. Du är fin. Det är bra att du hittar ställen där du vet att han inte kommer åt dig.